Vad tror du man ska vara intresserad av för att jobba inom det här området? Nu skulle jag säga att, eller rent generellt så tror jag att man ska vara intresserad av att hjälpa kunder med förändring, för det är det handlar om. Idag är det ju inte liksom bara digital marknadsföring som så, om vi pratar digital transformation så handlar det ju om att skapa nya förutsättningar, eller rättare sagt skapa förutsättningar för företag att överleva och klara sig vidare. Hjälpa kunderna med vad? Kan du vara mer specifik? Jo, men det är ju många delar i det. Det är ju alltifrån att lägga grunden till att det här ska fungera. Och det handlar ju ofta om, i dagsläget så handlar det mycket om att flytta sig från gamla system till kanske mer molnbaserade system. För att därifrån kunna bygga tjänster och lösningar som är smartare och som också kan hjälpa till att egentligen skapa nya möjligheter för företag. Många företag idag, de som lyckas också skapa kanske helt nya produkter och tjänster med den digitala tekniken. Och den förändringen är spännande att jobba med.